Här i Råshult föddes år 1707 en pojke som skulle förändra världen. Pojkens pappa gav honom en egen liten trädgård och uppmanade honom att komma ihåg alla namnen på växterna. Pojken bestämde sig för att namnge allt i hela naturen och blev världsberömd som Carl von Linné. Här på Råshult förflyttas du till den tid då Linné levde. Och här finns en skattkista med troféer. Kistan öppnar du med ett lösenord som du får fram genom att svara på frågor. Efter vad tog familjen Linné sitt namn? På vilket språk namngav Linné allt i naturen? Vad är det här för blommor? Och vad heter den blomma som Linné namngav efter sig själv? Svara på frågor och spela hem en trofé. Besöker du Råshult blir det ännu lättare att svara rätt. Välkommen till Linnés Råshult.